Jag har släppt min helt egna merch. Om ni vill stötta mig kan ni köpa den. Länk till sidan kommer att finnas i beskrivningen. Ska du inte be om ursäkt, Jesper? Nej, jag skulle aldrig be honom om ursäkt. Aldrig. Men jag hoppas verkligen att han kommer hit istället. Han sa ju faktiskt att han skulle komma hit. Jag hoppas att han kommer hit. Rask, kommer du hit får du 5000 spänn av mig. Jag lovar att du får 5000. Kommer du utanför mig får du 5000. Och det 5000 är mycket för dig, gubben. Kom ihåg förut när din podcast drog in 1500. Så 5000 är bra. Problematiskt. Det är jättemånga människor som har anmält. Alltså man får ju liksom skicka till sig när saker och ting händer med kanalen. Och som sagt, som jag berättade så vart jag bannad direkt på liven. När jag hade live, när Linnea satt i mitt knä och guppade på livestream. Då kan du tänka om jag hade gjort det som människor säger att jag har gjort. Kanalen har inte funnits kvar. Den ligger hos Ninetone faktiskt. Den kan jag glömma, den kommer jag aldrig få tillbaka. Den ligger hos Ninetone. Nej, jag vet inte. Oavsett vad så har jag inte delat någonting. Jag vet att man försöker få mig att jag ska vara den som är bad guy här när det är han som har skickat runt den. Det är han som har sett till att hon har ett sånt här tråkigt liv. Han har ju förstört hennes liv bokstavligt talat. Han har förstört allting för henne. Jo, hon hade fulla kläder på sig. Hon hade hoodie, tröja och jeans. Liksom fullt påklädd, men ändå fick jag ban för att de tyckte att det var en sexuell rörelse. Att hon liksom hoppade i mitt knä. Riktigt sjukt. Då kan du tänka om jag hade gjort det som de anklagar mig för. Tycker fler ska se igenom. Det är skojigt och riktigt lista på det du säger till knas. Det är flera. Ja, jag håller med. Men det problemet med mig är nu. De är så jävla många nu. Så vad heter det? Så att de sitter och trycker och skickar trafiken på varandra. Så man får inte så jävla stor plats att säga någonting. Men skit i det. Jag vet att en dag så kommer vi gå segrande av det här. Ska bli jävla intressant sen. När förtalsmannen sitter i någon rättegång igen. Ja, men vadå då? Ja, du kunde ju länka, då kan väl jag också länka. Man bara, förtalsmannen är så allvarligt talat. Du har enkelt kommit upp och tjänat 50 lax i månaden. Grattis! Ja, jag vet. Vad har kidsen fått göra i sommar? Är det någon som har hållit koll på det? Det har bara varit lite tugg i hemmet, va? Käka lite glass och sån här skit. Inga resor eller något. Doghouse. Ja, det är skrämmande där. Vad är din åklagare? Ja, den är nedlaxen. Jag gillar inte rättsväsendet överlag. Jag har aldrig gjort det. Jag blir inte populär där heller kanske. Men... Jag hörde att spackergrabben ska tjäna pengar på det i månaden. Vad fan hände? Jag vet. Vad var det jag sa? De klarar sig inte utan mig. Jävla illa. Nu ska jag köra en förtalsmånad i hela augusti. Saken är så här att någonstans så vet jag att Tessan känner att det här börjar gå åt helvete nu. När han är uppe i det blå nu, vet du. Men de gör inte det. De går på de andra familjerna. Det är fullt ös nu. Nu kör vi fullt hus istället. Ja, det är synd om henne faktiskt. Jag tycker synd om henne. Det är inte kul alls. Ja, jag skulle kunna tänka mig åka till Hawaii faktiskt. Vart fan är de här små fina? Ja, jag vet, men det känns som att slottarna är kalla nu. Vi får nog börja spinna in lite. Jo, jag vet, men vad då tycker du på riktigt att jag ska låta Rask sitta och göra videos en månad för att Tessan ska bli skuldfri? Då är det väl för fan bättre att de betalar Tessans skulder med arvet som han lovade att göra från första början. Han håller ju aldrig någonting. Ska fixa lite mat och sånt. Och sen vaknar Chloe så jävla tidigt på morgonen ibland. Du vet att hon kom in vid 6:30. Hon bara, pappa, det är dags att gå upp. Man bara, den är riktigt fin. Men, det är bara kastas upp. Shit, snart kört. Ja, inte från min del, det kan jag säga det. Ja, jag har mitt på det trygga. När får jag en fungerande video av det? Vad vill du ha? Skriv igen på DM ska jag fixa den. Ja, den är riktigt sjuk. Jag tror den gröna är dyrare än så nu, rollen. Den har tickat upp rätt bra faktiskt. Ja, var fan är Lucas Citron? Kan du göra en video nu och hela tåget i Trosa? Det här har varit svart nu. Måste kolla UFC nu. Du, tack som fan Oda för ikväll. Riktigt kul att du har varit inne. Skön stream. När kommer svaret om monsterstorleken? Monsterleken. Vad vill du ha för svar? Det är väl någonting som ni har hittat på igen. Jag tycker ni är riktigt fascinerande med det där. Alltså. Det är riktigt, riktigt sjuka.
Ja, alltså jag hoppas ju verkligen att ni har ett liv utanför YouTube och alltså att ni tar hand om er själva, reser och äter gott och liksom försöker uppleva saker. Kan inte vara roligt att följa efter människor konstant. Åtta då, hej, vi ska åka nu. Ja, vad fan ska vi? Vi ska hem till Rask. Ja, han håller sig helst där inne. Han är som ett litet akvarium. Ja, det är bara för också 5000 när jag kommer. Ja, jag vet inte vad du ska göra här, men ja, du kan få det. Klippa helt där, du borde ta upp relationen med dina bröder. Nej, den är nog körd. Jag klarar mig bättre utan dem faktiskt, om jag ska vara det. Bröder, backa varann. Vad är det sjuka som... Vad är det för jävla mossa? Jag har inte kollat. Det kan jag ha. Man kan göra mycket. Vad är det som händer med den här jäveln då? Diggade du Anjo seriöst innan? Alltså, det där har blivit lite om foto. Jag kände inte honom. Jag har träffat honom 2 gånger. Första gången som jag träffade honom var faktiskt i Sälen. Och sen var det den där gången jag satt i hans pissiga studio och gjorde den dåliga videon. Men det är de 2 jag har träffat. En analys. Annars har jag ju vetat att vilken kreatör det är, men jag har ju inte umgått med. Kom tillbaka till Vadstena. Ja, det får fan bli Vadstena nu. Alltså. Jag kommer nästa vecka. Nej, det här ger ju ingenting alltså. Okej, okay, då blir det Twilight Princess då. Twilight Princess. Ja, just det. Men det var ju... Ja, just det. Efter. Ja, 3 gånger då. Där var det. Ja, det är bra att du påminner mig. Den är glad. 3 gånger har jag träffat henne. Men det var ju inte bara med honom, utan då var det massor folk som var med. Så det räknar jag ju inte... Men han bara där. Har Jacke? Ja, han har gått dit. Han har fått ett par hundra lappar. Ja, men det var samma dag som vi gjorde videon. Så det är på samma tillfälle. Ja, det var fel. Det var ju att de hade målat upp allt helt fel. Det kom ut i ett storsorgligt krig. Det var riktigt jävla sorgligt allt det där bara. Nej, jag kommer faktiskt inte ångra mig på det här. Jag är faktiskt inte sugen på att ha dem i mitt liv faktiskt. Jag är klar där. Kom igen nu för fan! Nej för fan. Jag vill inte ha tillbaka. Han får jävligt... Alltså den kniven kostar bara 7000. Han får jättegärna behålla den. Det skiter jag fullständigt i. Jag känner bara att jag är färdig där. Vilket slott har du vunnit största vinster på? Jag tror 127 eller 227000 är absolut bäst tror jag. Vad är det för jävla dåliga vinster? Men vi är uppe i 60 pappor nu, vi är nere på Inka 26. Fan vad dåligt. Ja, det här är riktigt dåligt alltså. Fy fan, vilken börslott. Nej, det är samma balanter som igår är det. Ja, vi måste ha en till på den här. Nej, ja, vi får ta en till på den här. Ja, pappa är också besviken. Tjena på dig, Timo. Gör så här. Vi köper sista på 4 nu. Kom igen nu då, för fan, jävla askhopp. Vi avslutar med Sweet Balansa 1000 efter den här då. Sen är det dags att fixa lite mat. Och sen så kör vi en liten live imorgon kväll igen. Jag hoppar den nu. Hade varit kul, men jag tror att det är några som skulle styra upp nu. Så att det skulle kanske bli lite boxningsring. Det hade varit riktigt fint. Det är jag fan sugen på nu. De kan få ha 2 om de vill. Ja, jag fattar inte heller varför han köpt upp Twitch. Du, det här är bra. Nu är det här är bra va? 700 bara. Skojar du? Det är hur mycket wild som helst. Allvarligt. För jag har världens jävla chans här. Nej, det är så jävligt. Nej, det hade jag absolut inte till med Sassi. För det var inte ens något bestämt. Jag hade inte signat upp mig för någonting. Jag hade för det första inte heller fått betalt för min medverkan. Och jag bodde nere i Marbella när den tiden var. Så att det där är bara bullshit, en jävla luffare. Så tyvärr. Men nu så ska de... Jag tror att det var ganska bra... ganska bra betalt och sånt. Men så jag tror det kan bli riktigt bra faktiskt. Ja, han får tycka vad han vill om mig. Får inte glömma att den kille som har stekt sin egen skitkorv eller? Jo, jag har min systers familj har jag. Och sen har jag mamma och pappa. De umgås vi flitigt med. Syrans ungar och allting. De var till exempel med på Öland. Det är bara att jag inte filmar dem. För de vill inte... De vill inte synas. Ja, det käkar ju alla. Det kan inte vara speciellt svårt att dreja 50 kilo. Vilka som kör 1000 eller?
Ja, men jag har utmanat honom, men han kommer inte hit. Jag får vänta tills han kommer hem. Jag vet inte när han är hemma därifrån. Ja, jag bettar lågt, va? Nej, jag fan spelat bort. Nu har jag spelat bort 40 papp. Nu kör vi en sista på den här jävla rackaren då. Vi blåser på för en 8K. Kom igen nu, för fan! Yes, I'm back, I'm back. Det är att du kan få 1000 symboler, så du kan få bättre gånger 1000, alltså den summan där uppe. Ja, senast jag kan säga så här, den videon jag levererar idag är så jävla bra så att man nästan vill spy. Men nu förstår jag att Tim och Sassi, nu vet jag vad du är för människa och att du har väldigt, alltså att du är lågavlönad och alltså inte speciellt smart, så det är väldigt svårt för dig att ta in. Det är därför du gillar såna här killar som Rask och Anjo. Det är ju liksom så här, det är ju tredje gradens människor. Men du får kämpa på. Ja, jag vet inte, ja, men det vanliga, det är väl för att den är billigare, men du kan bara få gånger 1000 om du köper den. Ja, men alltså Florberg, så här är det, alltså när jag går live, alltså är man trevlig mot mig, jag är alltid trevlig tillbaka. Det är när man drygar mot mig som jag blir förbannad. Jag skulle aldrig få för mig att liksom gå på någon som inte har sagt någonting av mig. Det är därför folk bara, om du går ju på folk i kommentarerna. Men vad fan, om ingen skriver något dåligt med, har ingen att gå på. Jag går ju bara på om någon skriver något om mig. Nu kommer en sån här Stoffi. Ni ser ju bara ett 1-12. Som sagt, det är liksom ingen Chalmers. Stoffi, vad gick du för skola? Var det Chalmers? Kan man få 1000 bomber på vanliga? Sista nu. Sen jävla, tack som fan Foley King. Jag uppskattar det, ska du veta. Vi slutar. Jag gick inte i skolan, Stoffi. Jag slutade i 8. Och ändå kan jag leva det livet som jag gör. Men det är för att man är lite smartare. Man är lite vassare på vissa saker. Men det är gott. Ja, men jag är en ödmjuk och glad person. Så fan, jag är sprallig, sprider skön energi. Jag gillar livet. Du är gammal. Ja, riktigt gammal är jag. Fan vad gammal jag är. Jag är riktigt gammal och glad. Nej, jag vet Alibaba, vi får hoppas det. Det är riktigt jävla tråkigt. Ja, jag vet, den här är slut snart. Alltså, det är helt otroligt. Jag är pisshungrig, man. Och gånger 1000. Nej, nu kom vissa min fan också. Jävla rebinsbjäll. Nej, det är riktigt dåligt. Nej, jag har faktiskt ingen relation med dem vi är kapo idag. Du, Adam, går natt på det. Jag får prova att göra det, Ruklon. Vi får se vart vi hamnar där. Nej, men det tror jag inte Big Ripa. Men i alla fall, vi slutar på 17 idag. Lite minus, vi var uppe på 60. Det var riktigt, inte den sista än för fan. Vi tar en rolig slott till då. Men då väljer jag, ska se vad fan det är som finns som kan stå och gapa på oss här. Big Bass, Great Ryan och Holden Spinner, vi tar en Holden Spinner då. Inte för fan, inte Gates. Inte Gates, inte... Godnatt på er. Vi kör sista Gates då. Den här jäveln, kanske vi kan fiska upp något gott. Holden Spinner. Du Maria, hoppas du har toppen i Spanien. Njut av maten och njut av värmen. Det var riktigt jävla bra värme där nere nu. Så jag hoppas verkligen att du har det fantastiskt. Tusen tack för att du har varit inne. Du vet hur mycket jag uppskattar det. Du är grym. Men jag kan inte sitta och... Det är bättre kärkel. Jag bettar bort... Det var en veckolön för en vanlig knegare här nu. Som sagt, det spelar ingen roll om du har någon som är känd i familjen. Det är säkert lyckats. Kolla på Jackan och väl också Jocke som brorsa. Eller vart Jacke står på sociala medier. Nej, det spelar ingen roll. Alltså, du måste ha någonting som gör dig annorlunda mot mängden. Jag är retardo, så det är därför folk följer med.